Då ska jag förenkla det här uttrycket och då ser jag ett minustecken före xet och parentesen. Och då gör jag det här som en tvåstegsraket. Jag får fem stycken x och minustecknet behåller jag. jag. Gör en parentes och multiplicerar in den positiva faktorn x här. Så x gånger 3 det blir tre stycken x. x gånger plus 2y det blir plus 2xy sådär, slut parentes. Och nu tar jag bort parentesen och byter alla tecken. Så jag får 5 stycken x. Och när jag tar bort parentesen och byter tecken så blir det här positiva talet negativt. Så minus 3x. Och det positiva talet här blir också negativt. 2xy. Och så ser jag att jag har 5 stycken x subtraherat med 3 stycken x. Som blir 2 stycken x. Minus 2xy. Sådär, där har vi svaret.